Hej igen, Johan Falk heter jag, mattelärare på Rudbeck i Sollentuna. Här är en video där jag tänkte visa lite smidigare hur man kan göra hämta ut statistik för frekvenstabeller. När man har en frekvenstabell och vill plocka ut sig standardavvikelse eller medelvärde eller så för det. Om man har en TI-räknare till hands. Då gör man som vanligt att man går in på Stat och Edit för att redigera sina listor. I en lista så skriver du in dina mätvärden. Jag har här 36 till 44 eller något sånt. Vi kan gissa att det är skostorlekar. I den andra listan skriver vi in frekvensvärden. Som kanske ser ut så här. 4, 1, 3, 7, 7, 5, 6, 6 och 4. Vad vet jag. Så har vi en lista alltså med mätvärden, en med frekvensvärden. Och sen gör man nästan likadant som när man räknar ut medelvärde och sånt där vanligtvis. Man går in på stat, höger ett steg, envar stats, alltså statistik för en variabel, enter, och sen skriver vi in listan som innehåller mätvärden och sen skriver vi in listan som innehåller frekvenser. Sådär, hepp. Det var inte svårare än så. Det här var en elev som upptäckte och berättade för sin lärare som berättade för mig, och det här är ju, jag menar, smart, genialiskt. Så får vi reda på att medelvärdet är 40,4. Summan av alla är så här mycket. Summan av allting i kvadrat blir så där. Om man vill veta det. Standardavvikelsen är här. Om det inte var så att du faktiskt tittade på hela populationen när du gjorde undersökningen. Då betäckte man standardavvikelsen med sigma istället. Och då är den lite lägre för då har vi ett säkrare värde. Du har 43 mätningar. Minsta, högsta, första kvartil, median, tredje kvartil. Smidigt! Så liksom hemligheten var det här, att man kan skriva L1,L2 och så får man ut allting man behöver. Det var det. Ha det så bra, vi ses i nästa video. Där kommer överkurs för er som gillar normalfördelning. Ses där, hejdå!